Idag ska vi fundera lite på solenergi. Energi är någonting vi behöver till precis allting. Skulle vi klara av att täcka ett område lika stort som Spanien, så skulle det räcka att försörja hela jordklotet med el. Problemet är förstås det att på något vis så måste vi distribuera den där elen, och solen lyser ganska ojämnt. Både när vi tänker på natt och dag och när vi tänker på årstiderna. Så vi har byggt en liten solcellssimulator med vilken vi kan simulera olika grejer. Vi kan leka att det är vinter eller sommar eller vår eller höst. Vi kan sätta solceller på olika ställen på jordklotet och vi kan vinkla dem på olika sätt. Och ni kan ju fundera hur allt det här påverkar på hur mycket sol som träffar en sån här solcell och hur mycket el vi då kan få ut ur den där solcellen. För allt det här påverkar alltså årstiden, platsen på jordklotet och hur solcellen är vinklad i förhållande till solen. Det som ni säkert alla förstår är att på vintern så får vi jättedåligt med sol upp i Finland, vi är så långt norrut. Medan på sommaren så lyser solen ganska länge. På ekvatorn så är det en ganska stadigt året om. Så årstiden spelar definitivt en roll. Och det som spelar in mycket är hur den här solpanelen lutar. Har vi fel lutning på solpanelen, så oavsett hur mycket sol vi får in på det stället, så träffar hemskt lite här solen själva solcellen. Och då får vi inte energi ut ur det. Så det är viktigt att ha solcellen i rätt vinkel i förhållande till solen. Men en grej som man för tillfället jobbar mycket med är att ta fram olika nya typer solceller som är bra för olika platser på jorden. Sådana som funkar bra på ekvatorn funkar inte hos oss, men nu undersöker man mycket också sådana solceller som fungerar bättre här hos oss men inte nödvändigtvis funkar så bra på ekvatorn. Och man håller på och forskar i till exempel genomskinliga solceller som man ska kunna ha på fönsterytor. Eller mjuka solceller som man kan sätta på ställen där du inte kan ha en hård solcell. Så det utvecklas hela tiden och vi kommer att kunna sätta fler och fler solceller på olika ställen i framtiden. Och på det sättet få mer och mer av solens energi till godo.